Ah, han sköt mig! Nu kommer han i full fart. Kollegor, kollegor. Nej, han springer på det. Han är självmordsbenägen då ju. Men kollegorna borde inte vara det. Aj. Det här vill jag inte se ens. Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Svensk Polis i GTA. Och som ni ser så är det lite XC60. Vi kommer köra lite ute i terrängen. Vi har XC60, vi har med oss en kollega. Och vi kommer köra patrull lite mer ute i norra delarna av GTA. Så yes, det är väl inte så mycket mer speciellt. Det är väl en vanlig patrull. Vi gör oss redan på varm på en gång. Och skriv gärna vad ni vill se i kommande avsnitt. Om ni ser lite helikopter eller insatsstyrka eller vad ni nu vill se. Så skriv gärna det, så ska vi försöka ordna det. Vi har om ett pågående biljakt. Det är några kollegor som försöker stoppa en bil och de har kört en bra bit utan att komma i... lyckas att stoppa dem. Och de kommer precis här framme nu, vi kan hinna blicka av. Det gör vi. Kolla vad fint. Oh, han ramma oss! Nu blickar vi av hela gänget här, sorry. Jag tänkte att han kanske ville stanna där. Han har kört fast. Klumpiga kollegor. Jag var inte så smidig jag heller. Nu har vi lite tyngre bil, men jag tror det är rätt mycket tryck i den här ändå. Och vi vet om att han inte är rädd för att köra på oss. Sen kanske vi kom lite från ingenstans där också. Men tycker jag ändå han borde övervägt att bromsa lite. Jäklar, de försvinner ifrån oss. 260. Trimma upp den här jävla bilen. Stänger oss igen. Oj, en bil snurrar där borta. Var är det kollegorna som snurrar? Jäklar, han försvinner från oss. Han är bra bit bort. Ja, vi får inte släppa gasen nu bara. Det är inte så mycket bilar ute så vi kan ju ligga på ganska bra. Frågan är om vi kommer behöva en helikopter. Alltså om det kanske hörs jag är lite förkyld. Rätt täppt i näsan. Frågan är om vi kommer behöva en helikopter här. Kollegorna försöker med någon prejning. Ser det ut som? Det hade varit fantastiskt om den satt. Ja, där! Snyggt! Oj, 160 och prejan. Det är en rätt liten bil, så krävs inte jättemycket motor för att få fart på den där, kan jag tänka mig. Det krävs betydligt mer för oss att försöka... Oj nej, MC'n körde av! Nu kommer en lastbil och han ser inte bra, han springer i alla fall. Jag skulle ju sakta ner han lite så det inte blir så... Oh, galna hastigheter, men han verkar inte vilja det. Jag har en liten knuff. Hjälpte inte. Nu är det vi som får hänga på här. Det vill jag stanna där alltså. Jag tror inte riktigt poliserna prejar i 140, men vi kanske gör det ändå. Om han fortsätter köra så här. Det är två i bilen också. Jag vet inte vad de här har gjort, de har vägrat att stanna i alla fall. Här kanske vi kan skicka ner han lite i... Oh, det var inte ens meningen att ge han en sån. Jag bara kan nudda han lite. Men det är väl 2,5 ton den här säkert som kommer från sidan, så det blir lite... Det är svårt att preja också när vi kommer mötande bilar. Nu har vi ganska lugnt här. Så fint. Man vill ju inte att han ska åka direkt in i någonting, utan man vill ju att han ska sakta ner och åka på gräset eller något. Nu borde vi kunna få stopp på att... Nu är vi fan nere på stranden som han ser. Oj, det går sönder mycket grejer i bilarna. Nu! Jag springer efter passageraren. Kanske kör jag bara tom. Oj, det skjuts! Var det någon som var beväpnad? Det måste vara hon som hade vapen i så fall. Kollegorna sköt i alla fall. Det verkar som hon buggar lite här. Vi ska se om vi kan hantera det här. Någonstans flög det skott. Vi ska se om vi kan skripa den. Det ser ut som hon har laggat ur lite här. Nej, det går. Så får kollegorna sköta det oändliga löpet där nere. För det brukar vara så att man är lika snabb som de man jagar. Så då blir det att man aldrig kommer... Vi lyckas inte belägga när man fängslar. Nej, hon har buggat lite här. Oj, nu skjuts det där nere också. Vi får kunna hjälpa kollegorna. Vad gör ni här? Ni ska ju vara borta och hjälpa. Vi får låtsas att någon kollega tar hand om henne. De tar hand om henne. Jag och ni hjälper dem som blir beskjutna här. Oh! Det är bara att hela baken lyfter där. Frågan är om det är kollegorna som är skjutsglada eller om de faktiskt har ett vapen. Här kommer kollegan springandes. Där ligger någon skadad. Jag har varit skottlossning här, så någon har ju blivit skjuten här.
Och klart om hon har haft ett vapen. Vi tar lite en ambulans. Ambulance. Assistance required. Ja, de är den här. Vi kommer att fixa vår bil också, den har varit med om ganska mycket. Ja, vi har ju lärt oss det att kollegorna är ju lite sådär gällande körningen. Vi lämnar över det, för vi har ett nytt larm som har gått här som vi ska åka på. Yes, vi har en jäkla bit till nästa larm. Vi har redan kört en del av det, men vi kör på lite till. Det är pågående inbrott i en villa. Jag vet, vi körde det här larmet i förra avsnittet, så ni som såg det får vi se det igen. Men jag tycker vi... det gick inte som tänkt förra gången, så nu ska vi göra om och göra rätt den här gången. Och det här är ett jäkligt roligt larm. Det är en stor villa, eller en stor bondgård typ. Och det är inbrott där, och det är beväpnade inbrottstjuvar. Så den här gången ska vi göra det lugnare och metodiskt, för jag håller på att bli mördad där nazist. Och vi ska stänga av sirenen sista biten, sa de. Blåljus. Då ska vi kalla det förstärkning och... Ja, vi ska gå tillväga på ett annat sätt. Sist sprang jag bara rätt in. Jag tänkte väl inte att de ska sticka härifrån. Denna gången ska vi... avvakta lite utanför. Jag tror inte riktigt vi tar insatsstyrkan på det här, utan vi löser det själva, men vi tar dit fler kollegor. Nu är det lite synd att vi sett det här larmet innan, men det är ett roligt larm. Jag lovar er. Här har vi villan i fråga. Jag kommer göra så här, vi börjar med att cirkulera runt. Vi tar en bil som kommer dit och täcker den här sidan. Och sen så tar vi en bil som kommer och täcker den här sidan. Så jag kallar in dem där jag vill ha dem ungefär. Backup required. Ställer jag sig också här. Nu är det där de låg just överallt. Då kan jag hålla ner så här. Då ser vi så här. Ja, det är upplyst där inne, men vi smäller på helljuset här så ser vi tydligt. Och så börjar vi med att ta det lite lugnt här. Så kliver vi in med kollegorna den här gången och inte själva. Varmt välkomna. Vi misstänker då att det är inbrottstjuvar och att de är beväpnade. Vi ska ta på en tyngre väst. För nu har vi istället omringat, så nu borde vi kunna lösa det här utan... Nu fick vi en tyngre väst här, tror jag. Ingen förstärkningsvapen tyvärr, men vi har Glocken. Den borde göra jobbet. Oj! Har en kollega redan sprungit in? Fan, nu var det kollegorna som sprang in innan oss. Det är ju det, alltså blir vi skjutna så kommer vi falla omkull. Och faller vi omkull så har de chans att skjuta oss ganska mycket. Vilket gör att vi kanske dör. Så vi måste ha kollegorna med som kan... hjälpa oss ifall vi hamnar i det läget. Det var det tänt här inne. Och se om vi får med oss kollegorna in. Ja då. Nu kollar vi av lugnt och sagt det här. Kan hända att de har sprungit ut. Jag vet inte hur det här larmet kan gå. Det kan säkert gå på alla möjliga sätt. En trappa upp. Någon skriker. Jag har verkligen fått ta. Han sköt mig! Ah, jag såg inte, jag blev distraherad av kollegorna. Jag sköt han i benet. Sköt han. Växer kollegorna tar en annan väg. Laddar han snabbt. Han är på väg ner. Sköt han i ben. Han har något automatvapen. Vi håller oss bakom väggen här. Nu kommer han i full fart. Kollegor. Han är skjuten. Jag tar vapnet fort. Jag kommer behöva ambulans. Denna gången gjorde det mycket finare än förra gången. Kollegorna har bara backat oss där. Nej, fast vi inte såg dem. Jag tror de var runt hörnet liksom. Du, det kan finnas fler där inne. Kolla på. Är ni med? Kolla. Kollegorna har ju hagelgevär och grejer, de borde ju ta täten. Just det, vi har lite nya vapenljud nu, det får gärna skriva vad ni tycker om dem. Om de är bättre eller sämre än de tidigare. Att det här stället hade ett larm var ju helt sjukt. Alltså det är ett fint, alltså det är ett fint hus, men det behöver ju renoveras lite kanske. Det finns en källare också vi ska kika i. Jäklar vad det var stort här alltså. Jag räknade kanske lite med att det skulle komma någon kofot eller något, det vet man inte, alltså att de springer på den eller sånt. Men han pangade med automatsvapen och grejer. Här nere är det värsta laboratoriet med massa droger och skit. Vi får ta ner en massa tekniker här som kollar på det. Vi ska ta av den här västen också. Så, vi tar nog på en reflexväst nu när vi är ute i på natten här.
blir lite kvällspatrull. Ska se, här var utgången eller? Ja, där kom en jäkligt fet polisbil. Och där ambulansen också, de hjälper honom. Jag tror ingen kollega blev skjuten, så vi gjorde jäkligt bra jobb. Det var smart att ställa upp bilarna runt omkring så att vi blockerade in. Ja, bra jobbat måste jag säga. Och smälla upp helljuset där på byggnaden. Han måste ha känt att det är fan kört. Hopp in kollegan, de får sköta avspärrning och det där. Kolla vad som blivit stulet och sånt. Vi åker vidare. Gripa en efterlyst person. Så förlåt för tutan, den måste vara igång tydligen medan man kollar radion. Aggravated assault, 2 fall av misshandel då, typ. Han efterlyst av polisen. Så vi kan räkna med att han gör lite motstånd då kanske. Vi ska rulla dit. Frågan är om vi släcker blåljusen så vi inte skrämmer upp han. Det blir en helt annan grej att vi kör lite helljus. Vi kan nog behöva kollegor på detta. Jag tror inte han kommer skjuta av sig, men det kan hända att han gått till och börjar veva av sig. Jag tror elpistol är rätt strategi. Eller kanske batongen, vi får se. Kollegorna kommer säkert ha elpistolen. Kan jag ta batongen? Sällan kollegorna tar batongen. Ja, vi får kalla på förstärkning så fort vi kan. Oh, han går så på oss. Nu vet inte jag exakt vilket hus det är. Är det in vänster här? Mm, där. Roger, we're heading over now. Vi ska gå och leta efter han här då. Det var elpistolen eller så batongen. Där har vi han. Hold up! Det är han va? Han springer. Han åkte på elen. Så, kan vi greppa honom här. Ja, vi fick förstärkning i perfekt timing också. Fick 2 bilar tror jag. Ja, det var säkert till på väg då redan innan. Ja, han efterlys för 2 fall av misshandel, så det är väl det han har skit för nu. Vi ser om vi kan söka igenom han kanske. Det är grejer på honom. Vi ska köra in på honom också. Se, han hade faktiskt en kniv och en batong på sig, så det hade ju kunnat bli våldsamt. Vi låter patrullen som kommer och hjälpte oss här ta med honom, så kan vi rulla vidare på en gång. Det var en bil som fejde ut ganska ordentligt med det, så vi kan hitta honom. Det var heldraget, han bara körde rätt ut. Här verkar vara en till som körde vid heldraget. Eller? Jag får han här lite. Ja, han sticker över heldraget här. Kanske är lite okej i och med att det är polisbilar och grejer. Tänk att vi hänger på honom. Han kör fort ju. Jag ligger i 80. Okej, vi slår stopp på honom. Han verkar inte vilja stanna. Vi ligger 120. Vi kommer fortfarande inte kappa honom. Oh, han smällde igen. Okej, då han kommer inte vilja stanna på oss. Det är en ganska rejäl bil också. Jag vet inte om poliserna kör helljus när de jagar någon. De bländar ju dem, men det kan bli farligt som fan. Men det kan också bli alltså ett sätt för dem bara känna att fan, jag kommer inte lyckas köra i detta. Så det är bara stanna. Fan, folk kanske inte tänker så. Han körde in igen där och ville inte stanna. Jag vet inte om han har någonting med det här att göra som händer där. Eller om han påverkar väl något. Vi jagar i alla fall på som aldrig förr. Oh, han kolliderade in där. Oh, han bara rammar ut grejerna. Vågar vi gå nära här? Nej, in igen. Han kommer sticka iväg. Han har kört fast, eller? Fan, jag måste in på passagerarsidan. Då måste jag förbi bilen när han kör sådär. Nej, har han. Oh, aj, han blev skjuten. Lugn. Vem är det som skjuter? Har han ens vapen? Nej, det här vill jag inte vara med om. Eller involverade. Han springer fortfarande ju. Måste vi skjuta han? Det är någon kollega som är jävligt vass på pickadollan. Han kanske hade ett vapen, jag vet inte. Det kan vara fel av mig. De brukar inte skjuta ut. Eller i och för sig, det har han. Du får ta elen i alla fall. Det tycker jag han kan ha så som han körde. Kan vi få en till bil då? Det här blir en sån här evig jakt. Kommer en kollega framför mig och tar upp. Perfekt. Ta honom här nu då. Jäklar vilken fart han kommer det. Nej. Fan vad cast du är.
Jag vill rensa. Jag ser inga tåg. Vad gör du? Nu hör jag tåg. Han springer på rälsen. Nej, hallå. Det kommer ett tåg, brush. Kollegorna verkar inte fatta det heller. Nej, han springer på det. Han är självmordsbenägen då ju. Men kollegorna borde inte vara det. Aj. Det här vill jag inte se. Vi behöver fler bilar. Och ambulanser. Det där var inget bra slut. Vad tror du den andra är? Han är klämd under. Den här klarade sig ganska bra då. För hamnar man under så är man körd. Men hamnar man... Får man en knuff och studsar iväg så kanske man... Okej, nej. Det är för mycket blod här. Vad fan har... Hur kunde de inte höra den? De borde känt vibrationen i rälsen. Har vi en man som är beväpnad i stan. Någon som går runt med clownkostym och beväpnad. Och det är inte Halloween. Kan vi få en polisbil hit? Jag behöver ha någon att åka på det här larmet med. Dig åker jag med. Du får hjälpa mig. Du hänger med mig nu. Vi har ett larm vi bevakar på. Någon som är beväpnad och går runt i stan. Så vi kommer behöva sno en bil här av kollegan. För vår bil är alldeles långt bort. Så att inte det här eskalerar mer där borta. Ja, vi förlorade två kollegor där. Inte hemskt. Vill jag gissa på det. Nu ska vi kolla så att det inte kommer tåg. Lugt. Sen kör man över. Är det jättemärkligt. Antingen är det någon som ska på någon utklädelsegrej och satt med sig något fejkvapen. Eller så är det någon som har tänkt att gå loss och skjuta ner folk. Det blåser på rätt bra med den här tunga grejen. Man ska ha varit synlig ett syns till ett område där. Vi märker nog ganska snabbt vilka intentioner han har. Där har vi han. Han har ett stort jävla gevär i handen. Du behöver fler bilar. Jag kommer att skjuta här ganska snabbt. Han springer mot kollegan med ett gevär. Aj, han skjuter mot mig. Okej, han hade dåliga intentioner. Han kändes väldigt vilsam på samma gång. Han har ett gammalt jaktgevär han sprang omkring med. Den sån här jäveln. Det var verkligen ett gammalt jaktgevär. Jag behöver en ambulans här. Här har vi... Är det samma gubbe igen? Han kör som fan. Ja, det där får kollegorna lösa för vårt pass är färdigt nu. Det har varit för många skjutningar och grejer idag. Vi kommer så att vi avrundar här, men jag hoppas verkligen att ni gillade videon. Glöm inte att lämna like och skriva en kommentar så kommer vi att höras i nästa avsnitt. Så hejdå!